Oavsett vad man tror på så kan man hålla med om att den fysiska världen omfamnar sånt som vi anser finnas. Det är här vi hittar planeten vi bor på och alla dess invånare. Här finns våra bostäder och våra ägodelar. Bortom den fysiska världen finns en kategori med sånt som alla kan vara överens om inte anses finnas. I den icke-existerande kategorin hittar man typiskt ting som vi tänkt ut för nöjes skull, som till exempel drakar och enhörningar, men även ting som vi haft fel om, som asar och Yggdrasil. Men det finns även en kategori av ting vars existens vi inte kan enas om. Det som sticker ut mest i den här kategorin är anspråk om människans själ, olika gudar, andar och spöken. Finns någon gud, och i så fall vilken? Har vi en själ och kan den överleva våran död? Denna kategori kan vi kalla för en främmande dimension eller för ett metafysiskt plan. Låt oss placera Gud här. Så långt är allt bra, men när vi börjar vrida och vända på strategin att placera Gud här uppstår nya problem. Hur vet vi att Gud finns där? Det mest bokstavstrogna kristna kanske ser spår av Gud i skapelsen och anser att Gud hör bön. Det mer liberala kristna kanske tror att Gud har någon form av subtilt inflytande över oss, eller åtminstone våra känslor. Men vi lever i den fysiska världen, och om Gud når hit är Gud ett naturligt fenomen. Om Gud är ett fenomen i den naturliga världen, är Gud föremål för vetenskaplig forskning. Kan inte Gud vägas och mätas, kanske experimentella fysiker inte kan handskas med Gud, men vi har fortfarande den teoretiska fysiken. Vi kan fortfarande bygga modeller. Vi kommer förr eller senare att betrakta påståenden om Gud som mer eller mindre sannolika, och till slut kanske vi kommer att betrakta Guds blotta existens som mer eller mindre sannolik. Helt uppenbart kan en konflikt mellan Guds tro och vetenskaplig konsensus uppstå. Är vi beredda på det? Om vi inte är beredda på den konflikten kan vi kanske undvika den genom att hävda att Gud är transcendent. Det innebär att Gud står över den fysiska världen. Gud ingriper inte och Gud agerar inte i den fysiska världen. Nu kan vi inte längre skapa modeller som innefattar Gud eftersom Guds eventuella påverkan alltid är plus minus noll. Problemet med att välja den här vägen är att även asarna och andra väsen eller fenomen som vi betraktar som icke-existerande bidrar med exakt lika mycket. Noll. En transcendens Guds existens är identisk med en icke-existens. Så hur känner vi till att Gud existerar? På vilken grund kan vi försvara våran gudstro? Hade frågan om Guds existens verkligen varit föremål för vetenskaplig granskning, hade vi i det här läget kommit till slutsatsen att det inte finns någon anledning att tro att Gud finns, annat än som föreställningar i den troendes huvud. Alltså det skeptiska förhållningssätt som en vetenskapsman har är inte helt kompatibel med föreställningen att Gud finns. Man kan alltså tänka sig att vetenskapsmän som tror på Gud inte anser att Guds attribut och eventuella existens överhuvudtaget är en fråga för vetenskapen. Medan vetenskapsmän som inte tror på Gud anser att gudomliga upplevelser bäst förklaras med andra hypoteser än att det faktiskt finns någon Gud.